Jade Sisu heter vinnaren i V65s första avdelning. Grattis Conny. Tack så då. Dressen som Campo Bahia tävlade i. Känns lite aktuellt nu när han fått lägga skorna på hyllan. Ja, precis, precis. Känns bra, känns faktiskt jättebra på det ena sidan. Naturligtvis gör det också lite ont i hjärtat med tanken att jag får aldrig köra honom i loppet för att det var hela tiden något väldigt, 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 väldigt extra. Men ja, herr Bergtold fyller på med nya fina hästar, så jag hoppas det röda färgen kommer att ses framöver också. Ja, verkligen. Hon har inte gjort så många starter, men hon verkar väldigt bra. Ja, det är en väldigt fin häst. Vi fick i höstas fick vi chansen att värva henne, och det var för kort tid innan kriteriet, så det blev inte så som vi ville, men vi hade en väldigt bra feeling direkt när vi mötte henne första gången, och hon har tränat bra i vintras och har blivit en aning lugnare, som det var väldigt, väldigt positivt idag, och nu startar vi säsongen, sen får vi se vad det blir. Du är jättenöjd. Jättebra. Och stallformen, den håller i sig, och det känns väl bra när det ser så spännande ut i Kalmar imorgon? Absolut. V7 är alltid speciellt. Man möter de bästa och mycket fokus på det, och också bra prispengar. Då vill man naturligtvis vara med där framme, och vi har två fina hästar som jag hoppas i alla fall kommer strida om segern. Mm. Spännande. Grattis där. Tack ska du ha. Och då har Conny vunnit V65-1 tillsammans med Jade Sisu.